Hallå, idag ska vi gå igenom hur man kan joina mer än två tabeller. Så vi ska använda in join som vi gick igenom förra gången, men vi ska göra det på mer än en tabell. Och det är nu det börjar bli lite lurigt och lite så här, vad ska man säga, mindfuck-nivå på SQL. Så jag har skapat en uppgift till mina elever som läser webbserverprogrammering, och den ser ut så här. Man ska skapa en tabell som heter elever. Och här innehållet då har vi ID, namn, klass och telefon. Och så har vi lite olika namn och lite värden som vi ska stoppa in. Sen har vi en tabell som heter lärare. Också namn och sen vilket arbetslag de tillhör och vilket telefonnummer. Sen har vi tabellen kurs. Så det finns olika kurser och här är bara allmän information om kursen. Så den har ett ID, ett namn, hur många poäng det är och en beskrivning också. Och sen har vi tabellen kurser här då, där man ska liksom göra relationerna emellan de olika tabellerna då. Så kursen här motsvarar ju kurs ID 1 och det är alltså webbserverprogrammering. Eleven motsvarar elev 3 och scrollar vi upp här så är det Ulla Ulsson som går i T17. Och läraren är Berit Bitesize som jobbar i teknikarbetslaget. Och sen ska vi med inner join då få ut vem som läser vilken kurs och med vilken lärare och sådär då. Så här ser vi då, läraren Berit undervisar i kursen webbserverprogrammering och har bara en elev, Ulla Ulsson då. Och då ser vi ett och så är de olika ID:erna som stämmer. Så först ska vi skapa de här tabellerna, sen ska vi lägga till eleven Måns Månsson i webbserverprogrammeringen, sen ska vi lägga till eleverna Lotta, Anders och Urban och i gränssnittsdesign tillsammans med Ture. Och sen i slutet ska vi göra en query som hämtar ut vilka elever som läser gränssnittsdesign då. Och det hämtas ju från flera olika tabeller. Okej, men vi börjar med att skapa alla tabellerna. Kör vi full screen, eller kanske jag inte ska göra förresten. Vi gör så här. Create table elever. Så. Och nu är det så mycket text så nu pallar jag inte skriva med stora bokstäver. Det är lättare att läsa om man gör det, men ibland så får latheten vinna över det som ser fint ut. Det här har vi gjort några gånger nu. Så undrar du vad jag sysslar med nu, så gå tillbaka till tidigare klipp och kolla. Vi ska ha namn, klass och telefon. Så kör vi en insert. Stoppa in lite elever här. Namn, klass, telefon. Nu har jag radbrytning så ni kan läsa. Tänk då på att det inte ska vara ett semikolon därefter. Utan det här är egentligen en rad. Så jag bara delat den mitt i tur för att ni ska kunna läsa det. Måns. Månsson. Det var en sträng det. Då ska vi ha fnutta. Det spelar faktiskt ingen roll om man har dubbelfnutta eller enkelfnutta. Anledningen till att jag använder enkelfnutta det är för att det går snabbare att skriva. Så det går lika bra att göra så här. Men eftersom det bara är en tangenttryckning på att göra en fnutt så föredrar jag att göra det. Han gick i T17 och han har telefonnummer 0733 123456. Sådär, kopierar vi den. Sen hade vi Lotta Lottsson. Hon gick natur.
Sen hade vi Ulla Ulsson. Ändrar vi bara några siffror på telefonnumret här. Vi ska klistra in två till. Vad gjorde jag nu? Det här ser mysko ut. Ulla Ulsson och sen var det Anders Andersson och Urban Urbansson. Och alla de gick i teknik och vi ändrade telefonnumret så det är alla har ett unikt telefonnummer. Sådär. Zooma ut lite, kör bild. Jag kunde tänka mig att det var något fel här. Du. Ja, vi har glömt tabellnamnet såklart. Elever. Kopiera den. Alltid är det något som man glömmer. Sådär då. Bild. Titta, funkar bra det. Då ska vi skapa tabellen lärare också. Zooma in. Och då kan man faktiskt kopiera elevtabellen här och bara göra lite ändringar. Så jag markerar den, kopiera, klistra in, ändra namnet på tabellen till lärare. De ska ha ID-namn, men istället för klass ska de ha arbetslag. Sådär. Och då kan vi ta och kopiera en sån här insert också. Ju mindre kod man, eller ju mer kod man slipper skriva, ju bättre är det. Insert into lärare, namn, arbetslag och först var Ture Tecky. Och hans arbetslag var teknik. Så, kopierar vi den. Lärare, det var fel. Så det. Kopiera. Klistra in. Nästa lärare hette Berit Bitesize. Läste också på teknik, eller jobbar på teknik. Nästa. Sune Skogsdoft. Han jobbar på natur. Och så har vi Barbara Barskog. Jobbar på natur. Och sista är Sven Sommaräng. Jobbar också på natur. Så. Zoomar vi ut. Och så kör vi en bild och ser så att allt funkar. Ser ut att funka bra. Vi kan ta en select här med. Select from lärare. Se om det händer något. Ser bra ut. Jajamensan. Kanon. Då ska vi ha en tabell till här. Då ska vi ha kurser också. Jag kopierar igen. Kopiera. Klistra in och då var det kurs. Och då ska ta kurs istället för namn där. Det är egentligen det jag menar, namnet på kursen. Men, sen har vi många poäng kursen innehåller och en beskrivning. Så, och poängen behöver inte vara text utan det är integer. Det är ju helt tal, antingen är det en 50-poängskurs eller en 100-poängskurs på gymnasiet.
Så där ska vi stoppa in lite värden i den också. Kan vi också sno den här. Kopiera. Klistra in. Och då var det kurs. Och då var det kurs. Poäng. Och beskrivning. Om man har markerat helt ord så kan man bara dubbelklicka på det. Så där, så markeras hela ordet. Det kan vara en bra trick att veta. Första kursen var webbserverprogrammering. Programmering 1. Den består av 100 poäng och det är en int, så det ska inte vara några fnuttar runt. Och beskrivning då. Lär dig skapa databasdrivna hemsidor. Så, kopierar vi hela den. Och nästa kurs var webbutveckling. Så, lär dig skapa. Tar vi bara bort databasdrivna där, för lär man sig bara skapa hemsidor. Sista kursen var gränssnittsdesign. Lär dig designa appar och hemsidor. Så. Kör vi en bild. Zooma ut. Den funkade bra. Vi kan ta select from kurs. Och se att det lirar allting. Ser bra ut. Nu ska vi göra den här själva relationstabellen då, som kopplar ihop alla dem. Så den heter, jag har döpt till kurser. Och här har vi bara in ID:erna från de andra tabellerna egentligen. Så vi zoomar in lite. Och då döper jag till kurser. Den ska ha ett ID och sen var det, vi ska se vad vi hade här. Kurs, elev, lärare. Ska vi koppla ihop då. Kurs, elev, lärare. Och alla de här ska ju vara integer, heltal. Eftersom det är bara ID som ska in där. Lärare skriver jag igen. Varför gör jag det? Det är onödigt. Så det första vi skulle lägga in nu, det var Berit som undervisar i webbserverprogrammering och har en elev som heter Ulla. Så då ska vi ha en etta, en trea och en tvåa. Kör vi en insert här. Insert into kurser. Kurs, elev, lärare. Values. Bara kolla att jag har rätt ordning här. Kurs, elev, lärare. Kurs, elev, lärare. Japp, det har jag. Så det första var, vilken kurs var det vi skulle stoppa in? Kurs 1, webbserverprogrammering. Och sen var det eleven 3. Och sen var det läraren 2. Var det stämmer det? 3, 2, 1 stämmer. Och ID tilldelas ju automatiskt. Så där kör vi bild. Och så tittar vi på, vi kan ta fram den också. Select from kurser. Zooma ut, kör run. Så här har vi lärarna och kursen. Och här är de olika kurserna. Så här ser det bara ut så. Och tittar vi på uppgiften, så var det första vi skulle göra innan vi började ställa en query, så var det lägga till eleven Måns Månsson i Berits webbserverprogrammering. Och här var det ju Berit som var läraren och eleven var Ulla och kursen var webbserverprogrammering. Så vi vill ha mer än en elev här.
så kan vi ju inte skriva flera ID:n här. Vi kan ju inte ha 3, Måns hade ju ID nummer 1 om vi scrollar upp här. Så Måns har ID 1 och Ulla hade ID 3. Då kan vi inte lägga till Måns i den här kolumnen här. Så vi kan inte ha 3,1, och så vidare, utan vi får göra en ny rad helt enkelt. Och då är allting samma utom eleven. Så ja, ID tilldelas ju automatiskt här vid. Men kursen är 1, läraren är 2, men eleven blir en 1 istället. Så då lägger vi till Måns. Vi kopierar. Klistrar in. Och Måns hade ju ID nummer 1, så skriver jag en 1 där. Kör bild och sen run. Och då har vi fått en ny elev där. Sen skulle vi lägga till eleverna Lotta, Anders och Urban i gränssnittsdesign med läraren Ture. Så då gör vi också en insert. Vi ska se. Gränssnittsdesign kan vi ju titta vilket ID det var. Det var ID nummer 3. Sätter vi en 3 där. Och sen var det eleven Lotta ville vi ha. Vad hade hon för ID? Lotta den 2. Så kursen 3, eleven 2. Och sen var det läraren. Han var först på listan så han hade ID nummer 1. Så med denna raden har vi lagt till Lotta i kursen gränssnittsdesign med läraren Ture. Kör vi bild. Så kan vi kopiera den då. Så behöver vi bara ändra eleven. Ska vi se. Lotta, Anders och Urban. Anders och Urban har ID 4 och 5. Kommer vi ihåg nu. Så då ändrar vi den till en 4. Och en 5. Gränssnittsdesign, Urban, Ture. Och det här är bara för att jag kommer ihåg det i huvudet som vi tar det nu. Så kör vi bild. Och nu var det sista vi skulle göra nu var att ställa en query som listar alla eleverna som läser kursen gränssnittsdesign. Och vi ska ha med både vad kursen heter och vad eleven heter då. Så vi har kursnamn och elevnamn då. Och det är nu det blir lite lurigt. Som jag sa, det här har ju tagit mig nästan 20 minuter bara skriva in de här olika tabellerna. Men nu ska vi göra en inner join. Och eftersom vi ska hämta från mer än 2 tabeller, det blir ju 3 tabeller vi hämtar här faktiskt. Det är ju kurstabellen, elevtabellen och kursertabellen som liksom synkar ihop allihopa. Så gör man en inner join i en inner join kan man säga. Så vi skriver vad vi vill ha först. Vi vill ha kursnamnet och den heter ju kurs. Så tabellen kurs och kolumnen kurs. Så man scrollar upp här. Så var ju detta. Den vill vi ha. Vi har tabellen kurs och kursen kurs. Det är alltså namnet på kursen då. Så för ID nummer 1 är det webbserverprogrammering till exempel. Så dels vill vi ha det. Och sen vill vi ha elevens namn. Och vad heter den tabellen? Vi scrollar upp, titta. Elever och namn. Så då skriver vi elever.namn. Det är de vi vill hämta. Vi vill hämta dem från tabellen kurser. Och nu kommer det luriga då. Så om jag ska bara hämta från 2 stycken tabeller så skriver jag ju bara kurser här vid. Men nu är det ju flera så nu kommer vi göra en inner join i en inner join här. Så det här är lite lurigt. Så häng med nu. Kurser. Och sen så kör vi inner join från elever. Så här kollar den emot tabellen kurser som innehåller alla de här siffrorna och id:erna och med tabellen elever. On kurser.elev, alltså elev-id vi har tilldelat och elever-id. .id ska då. Där slutar den parentesen och så gör vi en inner join till. Inner join. Och här är det kurs vi ska hämta.
vara större än den som hoppar ner till mitten där. Det är bara för att få upp mina parenteser. Kurser. Kurs. Lika med kurs.id. Så det här är alltså i tabellen kurser. Om jag går tillbaka hit så ser vi. Här är tabellen kurser. Och här är det kurs. Så den jämför detta id med id som finns här då. Kurs och sen id. Så. Och så ville vi ju hämta de som var för gränssnittsdesign. Vi kan göra så här så hämtar den alltihopa först. Trycker run SQL. Och då ser ni, då hämtar den allting ifrån kurser. Alla kurser som finns där. Nu har jag bara lagt in webbserverprogrammering och gränssnittsdesign, men den hämtar allt. Men jag vill ju bara se gränssnittsdesign. Jag vill inte se webbserverprogrammering då. Vi ska se vilka elever som går där. Så då måste jag lägga till här. Where kurs.kurs lika med fnuttar, för det är en sträng vi jämför. Gränssnittsdesignen, ser ni hela här? Ska ta oss zooma in lite. Nu zoomar den på den andra. Scroll. Nu är det nästan så ni ser hela. Är det för mycket? Nu ser ni hela. Så här är hela queryn då. Så det jag la till nu sist, det var den här delen. Och det är ju villkoret. Så först hämtar den alltihopa. Och sen villkorar vi då. Där kurs är lika med gränssnittsdesign. Så då begränsar vi ju valet. Kör vi run. Och nu borde bara gränssnitts. Tada! Det funkade. Prova att göra lite olika queries i de här olika tabellerna nu när jag har gjort sånt jobb och skrivit ner allihopa. Prova att göra lite olika queries, till exempel hämta ut vilka som är lärare i gränssnittsdesign till exempel. Kanske finns olika lärare till kurser. Eller hämta ut vilka elever som läser både webbserverprogrammering och gränssnittsdesign. Testa och gör lite olika queries. Försök utmana dig själv. Och kör du fast, det är ingen fara. Det är bara att googla. Skriv SQL in och join och sen titta på dokumentationen. Okej, lycka till nu. Ha det gött. Hej.